har inga konserveringsmedel och inga konstiga smaker i färgämnen. Och så. Ser det som den rosa färgen, den kommer från rödbetor. Precis. Danonino. Gott om nyttigheter. Den är unik och har siktet inställt på det bakteriefyllda toaplockshållaren. Nu kommer nyheten Fresh Discs från WC-Dac. Fäst hylsan i handtaget så är den laddad och klar. Utan hållare som samlar bakterier håller den toan hygienisk och fresh. Nya Fresh Discs. Ingen utmaning är för stor för WC-Dac. Nya Chill Out Rosé. Finns i Systembolag.